Nordic Asia är ett investmentbolag som fokuserar på noterade kinesiska bolag. I mitten på december siktar man på en notering på First North och idag ska vi prata med vd Jining Wang. Varmt välkommen Jining. Stort tack. Kul att vara här. Kan du börja med att berätta lite grann om bolaget, vilka ni är och vad ni gör för någonting? Absolut. Jag heter Jining Wang och det är jag som är vd och grundare för Nordic Asia Investment Group. Och det Nordic Asia Investment Group gör, det är ju verkligen att ta den svenska investmentbolagsstrukturen, men för att äga välskötta bolag mot den inhemska konsumentmarknaden i Kina och Asien. Så vi kan säga att vi är ett nytt investmentbolag som fokuserar just på den växande konsumentmarknaden i den inhemska kinesiska marknaden. Och hur ser er investeringsstrategi ut? Hur ser processen ut? Ja, vi är väldigt operativ lag. Så att, sen tidigare så har jag dels varit påläggskall på Amerika Körling AB och sen dels även jobbat operativ som affärsområdeschef för Assa Abloy med bas i Hongkong sedan 2014. Så vi tar ett väldigt operativt investeringsfilosofi till investmentbolaget. Så när vi tittar på ett bolag så vill vi verkligen äga det här bolaget som agerar i en strukturell tillväxtmarknad med starka marknadspositioner ledda av en väldigt duktig entreprenör. Och det vi gör är att investera i de här bolagen med långsiktig vinstpotential när de fortfarande befinner sig vid ett tidigt tillväxtskede. Och processen så som vi gör i vår portfölj är att vi tittar på specifika strukturella tillväxtnischer såsom skiften mot 5G, handelsplattformar och lokala varumärken. Och i varje sektor då försöker vi hitta just det bolag med den potential att växa sin vinst väl över tid. Och att komma in i de här bolagen när de fortfarande är relativt tidigt i sin tillväxtfas. Och vår affärsstrategi då handlar väldigt mycket om att göra den analysen med själv och ta in i vår portfölj. Och varje bolag som vi tar in i portfölj, där har vi en analys som täcker just det bolaget då. Och för varje bolag som vi tar in så gör vi vår egen IRR-kalkyl så att säga. Så att vi gör en djupdykning på bolaget, skapar våra egna investeringstes för det och sen så måste det klubbas igenom en investeringskommitté innan vi tar in portföljen i vårt portfölj. Och det viktigaste för vår del det är att faktiskt fokusera på bolags underliggande vinsttillväxt. Det är det som vi fokuserar på. För att det som vi tror som driver långsiktig tillväxt och väldigt bra investering är just bolagets möjlighet att skapa vinsttillväxt. Så det är det vi verkligen fokuserar på. Och sen är det också väldigt viktigt för oss att de som bolagen vi investerar i, att de vd:erna i bolagen har en stor ägarandel. Så att det lägger vi väldigt stor vikt i. Så vi vill verkligen att de vd:erna som driver våra bolag och även management ska själva äga en stor andel av bolaget. Så därmed sammanfaller vinstintresset med våra aktieägare. Ni har ju ett 20-tal bolag i portföljen idag. Kan du berätta lite om dem, vilken typ av bolag det är och om du, kan du ge något exempel på något bolag som finns där? Ja, absolut. Så att, om vi tittar på de här tre strategiska vertikalerna så har vi fokuserat på 5G-sektorn. Och i 5G-sektorn då äger vi bolag som både är ett varumärke, till exempel Xiaomi, som tillverkar nästa generationens smarttelefoner. Men sen äger vi också bolag som är underleverantör till Xiaomi. Så att, då äger vi ett bolag som heter Sunway Communication som levererar 5G-antennerna. Vi äger ett bolag som heter Sunny Optical som levererar kameralinser och kameramodulerna. Och sen äger vi också ett väldigt spännande bolag som heter Eptolink som gör optiska transceivers till datacenter. Och mer än 90% av all världens data har skapats de senaste 2 åren. Och de här datacenterna på grund av allt mer datamängd som krävs behöver även uppgradera sina optiska transceivers till högre hastigheter. Och då äger vi ett underleverantör i den sektorn. Utöver det så äger vi också de här handelsplattformarna som vi kallar dem. Och i de handelsplattformarna då äger vi till exempel bolag som JD.com och vi äger också Tencent. Och det många kanske inte känner till kring Tencent är att många ser Tencent kanske som ett spelbolag. Men så som vi ser det är att Tencent har byggt upp ett ekosystem inom minigram. Och via minigrammet skapar ett nytt e-handels ekosystem där säljare kan sätta upp en WeChat-butik och sälja sina produkter direkt till kund via WeChat som vi tycker är väldigt spännande. I det sista
vertikalen som handlar om lokala varumärken. Där vill vi främst äga starka lokala varumärken inom respektive sektorer. Och där kan vi säga ett exempel på det bolaget heter Anta Sport. Och det Anta Sport är, det är ungefär som en Nike eller Adidas av Kina. Men just det vi har sett under längre period är just de här lokala varumärken tar allt mer marknadsandel av utländska varumärken. Både på grund av sin kostnadseffektivitet men också på senare tid har blivit betydligt bättre i sin produktkvalitet och sitt varumärkesuppbyggnad. Och för Anta Sports fall så är det så att de har förvärvat Amer Sports i Finland några år sedan och äger just de här starka skidsportsvarumärken som Salomon och Peak Performance. Och nästa år så är det vinter-OS i Kina. Så att, det passar väldigt väl för bolaget att ta just de här starka varumärken till inhemska marknaden för att expandera intresset för vintersporter. Och det är ett bra exempel på ett bolag som vi äger inom lokala varumärken. Ni har ju en målsättning om att nå en avkastning på minst 15% per år. Kan du berätta lite grann hur det har sett ut historiskt? Absolut. Så de bolagen som vi äger i vår portfölj har haft en väldigt fin organisk tillväxt. Och det är den organiska tillväxten som driver den långsiktiga kursutvecklingen. Under det här året har det varit lite kämpigt för oss och vi är nere lite i samband med marknaden. Och mycket av det här har drivits till en viss del på grund av oro rent makromässigt under sommaren och även till en viss till annan del på grund av covid-återfallen för deltaviruset som påverkar marknaden. Och speciellt konsumentnära sektorn under juli, augusti och september månad. Men just nu så ser vi faktiskt en vändning i marknaden där både vaccinationen i Kina börjar gå mot 80% och även en sentimentskifte där man tycker att nu relativt till bolags intjäning och marginal är väldigt gynnsamt. Så därmed på senare tid har vi sett att till exempel Charlie Munger har dubblat sin position i Alibaba och många andra globala förvaltare tittar på ett väldigt bra ingångsläge nu för att äga bolag med fortfarande väldigt starka fundamenta. Och för vår del så vi är långsiktiga ägare i de här bolagen och följt bolagen under en längre period och sett dess historiska utveckling har väldigt, väldigt bra och de har väldigt starka marknadspositioner som ännu mer förstärks under det här året. Så att, vi är väldigt positiva till de bolag vi äger i det här skedet som vi också tycker är en bra ingångsläge för den långsiktiga investeringen just nu. Hur stort är portföljvärdet på era portfölj? Just nu så har vi tagit in totalt 140 miljoner i tidiga kapitalanskaffningsrundor och substansvärde per aktie står just nu på 8,40. I samband med den här nyemissionen så avser vi att ta in 200 miljoner i grundemissionen och sen har vi en utökningsoption på ytterligare 100 miljoner skulle intresset vara väldigt starkt. Så skulle man ta det vi har nu, cirka 140 som vi tagit in historiskt plus nyemissionen, då kommer vi ha en total substansvärde efter börsnotering runt 400-500 miljoner kronor. Ni har ju meddelat avsikt men inte kommit med något prospekten. Men substansvärdet ligger ju på 8,40 idag som du nämnde tidigare. Tror ni att ni kommer att gå in med en premievärdering eller en rabatt? Ja, det är en väldigt bra fråga och det kommer ju att offentliggöras inom kort när vi släpper prospektet. Men jag kan säga att i de historiska rundorna har vi tagit in kapital på substansvärde. Sista frågan då, risker. Du nämnde tidigare att det har varit en liten tuff resa under året med makroekonomi och så vidare under sommaren. Men finns det några andra risker som jag som en potentiell investerare behöver ta hänsyn till när jag ska, om jag vill teckna med ert bolag? Absolut. Och man kan säga att det vi fokuserar på det är ju just den här omställningen där Kina skiftar om från exportledd ekonomi till en konsumentledd ekonomi. Det här är ju ett långsiktigt demografiskt eller makromässigt skifte. För att just nu så står ju konsumtionen för endast 9% av total Kinas GDP. Men den förväntas gå upp mot 50% i de kommande åren. Och Kina kommer gradvis omvandlas till ett konsumentsamhälle. Det är den här möjligheten som vi vill få exponering till.
Men givetvis under den här resans gång så handlar det ju såklart om att det finns bolagsspecifika risker, det finns makroekonomiska risker och finns regulatoriska risker. Och för vår del så handlar det väldigt mycket om att hitta bra bolag som har möjlighet att växa sin vinst över tid i rätta sektorer ledd av duktiga entreprenörer. Sen det som jag tror att många nordiska investerare tittar på, det är att försöka förstå den regulatoriska risken som kanske är en större fråga. Och där så kan jag säga så att som vi som inhemska investerare och jobbat operativt i Kina sedan 2014 så har vi följt utvecklingen på ett nära håll. Och där handlar det väldigt mycket som inhemska investerare att förstå landets strategiska inriktning och investera i de sektorer som är väldigt tydligt som landet kommer att satsa på, till exempel konsumtion, till exempel 5G. Och sen samtidigt undvika sektorer med kortsiktiga övervinster där kanske just den sektorn har haft en väldigt snabb utväxling och det finns många vinster där som inte är långsiktigt hållbara som man vet kommer att behöva regleras. Och så på så sätt så handlar det väldigt mycket när det gäller den retoriska risken att ha en god förståelse för den marknaden och de strategiska inriktningar som landet avser att satsa på och undvika sektorer som man vet kommer som har höga vinster på kort sikt som inte är hållbara på lite längre sikt. Så det handlar bara om att vara investerare, att vara väldigt pragmatisk, nära ha örat mot rälsen och förstå den marknaden man agerar i. Och där skulle jag säga att vi som Nordic Asia har ett lokalt team på plats som kan marknaden och jobbat i marknaden under längre period har samma inställning och samma synsätt som andra inhemska investerare som är väldigt gynnsamt då för att få en god förståelse kring just den här marknaden, hur den fungerar och hur man ska navigera sig rätt i den här sektorn. Då säger jag stort tack till dig Jining för att du var med oss idag och lycka till med den fortsatta noteringsprocessen. Ja, men stort tack för att vi fick vara med. Riktigt kul.